Bäst att något lag går upp i en tvåmålsledning så får lite mer öppningar. Och det kommer en öppning för Filip Forman som gör 3-2 till Kalmarsund som är för tredje gången i matchen ledning. Och då har även Forman förlängt sin svit med poäng i samtliga matcher. Andersson, Kohonen, han gör det där, Kohonen i mål! Han har varit lite si och så där så här långt i matchen, men det där gör han ju hur bra som helst, Gabriel Kohonen. Fritzell, fin passning, här spelar man bra, Lander! Pixbo vinner, 6-1.